Den är precis när jag drar att landa. Andra är den idag på 2 minuter. Ja, den högg för första kanske på det hållet. Bra. Nice, det kan se jag. Den ganska stor igen ändå. Jävla lyckost. Ja, det är också. Fan, fin täckning. Inte fin. Jag hyrar! Jag börjar här. Jävla bra.